Välkomna till Eskilstuna konstmuseum och programmet Barn gillar webb-tv. Vi är i direktsändning och vi ska idag prata om museibutiker och dess betydelse. Jag heter Mattias Strömer och har idag bredvid mig i soffan Anke Börjesson. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Du är museilärare på Gamla Uppsala museum. Ja, det stämmer. Ja. Vi har också Tore Danielsson. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tack. Du är kommunikatör på Riksutställningar. Ja. Varmt välkomna som sagt båda två. Tack så mycket. Vi kommer ju allihopa tänka på detta ämne med museibutiker och vad de betyder för ett museum eller en kulturarvsinstitution. Inspirerat av en film som några barn gjorde i förrgår. I måndags så jobbade ju nämligen 10 stycken barn tillsammans med oss här på Eskilstuna konstmuseum och gjorde varsin film. Och vi tänkte att de skulle basera sina filmer på museets samling, verken, konsten. Men en av teamen valde att berätta om museibutiken och utgå ifrån museibutiken och vad den gav dem för idéer i sitt filmskapande. Och det är ju en väldigt intressant fråga som jag tänkte att vi ska diskutera lite mera om. Mm. Men låt oss först titta på barnens film som heter Shoppen The Movie. Varsågoda. Hej och välkommen till konstmuseets shopping. Här finns det lite vad som helst. Och här har vi en t-shirt graffiti. Och det är bra att göra att tröjan är jättefin. Ja. Hej allihopa, jag är en människa. Vi går direkt till det här. Det här är pennor. For small hands. Vilken förolämpning. Ja, har vi börjat. Hej. Elin, hon skulle egentligen stått här, men hon blev lite ledsen. Så jag fick över. Visst, de här bilderna är jättefina. Speciellt den här eftersom den är så lik mig. Eller hur? Typ. Hej, jag är inte lika ledsen längre, men det gick bra till slut. Åh, kolla vilken fin fjäder. Så fin. Kolla, den passar mig utmärkt. Fast den tillhör ju Pippi Fågel. La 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 na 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 na. Har vi börjat? Det här var inte jag. Jag skulle ha visat den här väskan som kostar 160 kronor. Ja. Himla fina saker här. Amen, Herre Jesus Amalia, fy himmel, vad fin! Den ska köpa ett program, ingen person. Hej, nu ska jag kolla på lite böcker. Nej, men det här är en jätteintressant bok. Sitta färg på staden. Är de seriösa? Vadå? Sitta färg på staden. Är det seriöst? Okej. Okay. Oh, ja. I det här programmet så tar vi allting bokstavligt och boken sa till oss att färga staden, så då gör vi det. We'll be right back.
Det var allt för den här gången. Och missa inte nästa gång, för då är vi i en djurpark! Och om ni missar den, då... Ja, det var Shoppen, the movie utav Elin och Elina, årskurs 6 på Slottsskolan här i Eskilstuna. Vad tycker ni, Anki och Tore, om filmen? Jag tyckte den var rolig. Mm. Den hade en poäng. Mm. Vilken poäng då? Jag gillar det här slutet. De tog det bokstavligt. Ja, just det, de satte färg på staden. De var inspirerade av det de hade sett i museibutiken. Mm. Jag tyckte också jättebra. Mm. Riktigt bra berättarglädje också. Mm. Och att de använde shoppen som utgångspunkt för att göra någonting själv också. Just det. Vad har man en museibutik för egentligen? Anki, du jobbar ju på ett museum som har en museibutik, en fin museibutik. Vad har ni en museibutik för egentligen? Det ingår ju inte i ert uppdrag, antar jag. Nej. Ja, jag ser ju främst museibutiken som en förlängning av utställningen. Mm. Att det förlänger den pedagogiska tanken, och där kan du hitta föremål som du inte får vidröra som finns i montrarna, men kommer du till butiken så kan du kanske få köpa ditt eget pärlhalsband med glaspärlor eller en kopia på ett vikingatida silversmycke. Så ja, jag tror på det. Det är en förlängning av utställningen. Och ja, jag förstår. Mm. Tror du att din publik tänker på ett sånt sätt också kring museibutiken? Ja, jag ser ju att alla stannar till i butiken. Det gör man. Och många handlar ju, eller bara går runt och känner på föremålen. För det får du ju inte göra i utställningen som sagt. Utan där har du ju möjlighet att liksom få komma närmare historien. Då, eftersom jag kommer från ett museum som behandlar järnålder och vikingatid. Just det. Mm. Så när man konstruerar en butik eller en shop eller inreder eller bestämmer vilket urval som ska finnas i en butik, så bör man tänka i parallella termer mot samlingen eller utställningarna? Ja, det tycker jag. Jag tycker inte att man väljer andra tidsperioder och så vidare, utan det är ju för att komplettera utställningen kanske. Ja, och inspirera och lära vidare. Ja, just det. Man lär ju sig av, det kan man göra av det man köper och det man liksom får se. Och böcker framför allt. Och vidga dina vyer och läsa vidare och fördjupa dig i din kunskap om du är intresserad av något speciellt ämne. Ja, jag förstår. Tore, du tittar på många museer och analyserar hur de är uppbyggda och konstruerade i publika termer, i ekonomiska termer, men också kommunikativa termer. Tycker du att det finns några tendenser eller trender vad det gäller hur butiker är konstruerade? Jag tänker så att de är ju alltid väldigt inbjudande, och man kan se det som en förlängning av utställningen, att man får ta på sakerna och upptäcka. Så det är ju en slags utställning som butiker är, men som man får röra sakerna och att de är kurerade. Mm. Och jag tycker det som kännetecknar museishopparna är att det är generellt hög kvalitet på det som finns där. Jag köper gärna souvenirerna i museibutiken. Anki nickar instämmande. Ja, absolut. Ja. Känner du igen dig från besökare? Ja, visst. Och man vill ju ändå hålla en viss kvalitet, självklart. Ja. Vad finns det för tabun då? Och för fallucker? Får man sälja sockervadd och billiga strumpor och tobak? Nej, det säljer inte vi i alla fall. Ja. Och vi undviker också de här plasthjälmarna med horn, vikingahjälmarna med horn. För att de är... Ja, för att det är inte en riktig bild av historien. Ja. Däremot så kan vi säljer vi träsvärd och sköldar och pilbågar och repliker på arkeologiska fynd. Ja, jag förstår. Och vi säljer också mycket saker. Vi försöker vända oss till alla besökare, att vi rent prismässigt också, att varje besökare ska hitta någonting i sitt intresseområde eller prisklass. Ja. Kan det om man är väldigt duktig att gestalta och som Tore säger kurera också då, sin butik, kan det finnas en risk att besökarna tycker att det räcker alldeles gott med butiken om man inte behöver gå in i museet? Det tror jag inte, men vi har ju många besökare som kommer tillbaka bara till butiken, men då har man ju redan varit på museet och eftersom utställningen är
densamma, så kanske man inte betalar entré en gång till. Men att man har hittat någonting när man var tidigare, man ser någonting som lämpar sig som en present kanske för någon, och så kommer man tillbaka. Mm. Jag förstår. Mm. Tora, något särskilt favorit museibutik? Jag tycker väl om när det är, jag tycker om att hitta böcker i museibutiker, och det brukar de vara bra på. Så sådana böcker som jag inte hittar på andra ställen, och att de är i samma genre, och konstböcker är ofta påkostade. Ja, just det. Mm. Jag förstår. Och då är det något särskilt museum du tänker på? Eller generellt konstmuseibutiker? Nej, inget speciellt. Nej. Moderna tänkte jag på. Ja. Mm. Om du fick, är det någonting du saknar i din butik? Om du fick drömma lite och tänka att där skulle jag vilja lägga till i butiken, eller det kan vara inredning eller rumsligheter eller tillgängligheter. Om jag tar just vårt vårt museum, så kan jag känna att inte bara ha butiken utan även utvidga det med café, rörelse och så också. För det har vi inte för närvarande. Nej, men jag förstår. Men, ja. Vilket råd skulle du ge då till ett nytt museum som inte riktigt vet hur de ska konstruera sin butik? Hur ska de tänka då? Jag tycker det är viktigt att tänka på vilka kunder man har, vilka besökare man har, och att man hittar varor som alla, att alla kan hitta någonting för sin egen plånbok. Yeah. Jag förstår. Att man inte bara satsar på väldigt exklusiva smycken, till exempel kopior i guld och så vidare, som bara väldigt rika besökare kan ha råd att köpa, utan att alla ska kunna hitta någonting och ta med sig som ett minne. Ja, jag förstår. Mm. Så det är mitt råd. Ja. Har du något råd, Tore? Kanske göra film som den vi såg. Jag tänker att barn eller ungdomar gör ju verkligen, de här modebloggarna är verkligen att visa upp det som finns. Mm. Mm. Och det finns väl ingenting som säger att man kan visa upp det som museishopparna har. Mm. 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 Skulle man kunna tänka sig, det här är spekulativt, men ändå, skulle man kunna tänka sig att i framtiden finns museibutiker som är museet? Låt oss säga en museibutik som består av kopior och replikor och böcker. Ja, fast vi vill ju i alla fall ha original, gärna originalföremålen. Mm. Och man vill ju ändå se de riktiga sakerna. Ja. Förstår. Men kanske integrera utställningen med butiken mera på, det kanske man kan i framtiden. Mm. Vad tror Tore? Jag vet inte. Det är galleri är väl någon slags utställning och butik i samband. Mm. Men du tänker att museerna skulle ha i de stora salarna det man kan shoppa då? Alltså. Mm. Jag förstår. Alltså, ja, varorna ligger bredvid tavlan eller det som det anknyter till. Ja. Kanske. Ja. Just Eskilstuna konstmuseums museibutik är ju, som vi har sett glimtar utav nu, ovanligt fin. Ligger precis vid entrén och har ett fantastiskt urval, tycker åtminstone jag. Jag vet inte vad ni tycker själva. Ja, det håller jag med om. Ett utsökt urval av fina föremål som spänner emellan böcker och design och konsthantverk och konst. Mm. Det lokalt och internationellt och så vidare. Vi har ju en film till som vi alldeles strax ska titta på, som inte är gjord av barn utan är gjord av vuxna. Och som är just en inblick och tolkning utav Eskilstuna konstmuseums butik. Alltså de vuxnas bild utav museibutiken. Tror ni det kommer att finnas några skillnader? Vi får se. Ja, vi får se. Att det blir lite mer allvarligt nu kanske. Okay. Det tror jag också. Vi får se. Ja, men jag vill härifrån Eskilstuna konstmuseum tacka Anke Börjesson och Torun Danielsson så hemskt mycket för att ni kom. Tack så mycket. Tack. Lycka till med era respektive jobb i framtiden. Tack så mycket. Då så ska vi titta på en mer vuxen, och vi får väl se, kanske allvarlig version utav Eskilstuna konstmuseums butik. Varsågoda. Det ligger inte i ett museums uppdrag att ha en museershop, men det verkar vara ganska vanligt att så är fallet. Och jag tänkte ta reda på varför. Idag är jag på Eskilstuna konstmuseum och står här med Yvonne Grip, konstpedagog. Varför har ni valt att ha en museishop? Därför att vi tycker att det är en service till besökarna. Att vi har också marknadsföring av de konstnärer som ställer ut här tillfälligt. De kan sälja sina produkter som kataloger och annat som
material som de vill ha med sig till försäljning i samband med sin tillfälliga utställning här. Mm. Sen har vi också uppdrag att vi tycker att vi ska marknadsföra lokala hantverkare och producenter i närheten. Och är inkomsten från shoppen viktig för museet? Ja, den är ju inte obetydande, men det är ju också att vi har den här servicen för de som finns i närområdet här. Jag såg att du går runt här i museershoppen och tänkte kolla vad det är du tittar på. Jag har hittat den här lampan som är en retrolampa. Och jag blev överraskad för jag hade en sån när jag var liten som sänglampa. Ja. Så det är konstigt hur man fäster sig vid saker. Så just den här sänglampan är klotet eller är från 70-talet. Den fastnar jag för. Och kopplingen mellan det ni har i museet och visar och det som finns i shoppen. Finns det något pedagogiskt tanke med det? Vi har ju en stor verksamhet mot barn och unga. Mm. Och det finns ju alltid produkter som är riktade mot barn och unga. Och barn och ungas kreativitet och upptäcker glädje kan man säga. Jag ser att du står och bläddrar i en bok. Är det någonting du har tänkt köpa? Ja, jag blev väldigt intresserad av den här. Jag jobbar i skolan i årskurs 4. Och barnen där tycker jättemycket om att vika. De viker väldigt mycket saker av papper. Okay. Och nu hittar jag en bok som handlar just om det. Och det finns massor med olika förslag på instruktioner på hur man viker. Så den här tyckte jag var riktigt, riktigt bra. Den skulle jag faktiskt vilja ha med mig härifrån. Och om du tittar 5 år framöver här i tiden, vad tror du kommer att ha förändrats i den här shoppen? Det är svårt att tänka. Jag tror att vi kommer att fortsätta i den anda som vi har arbetat. Kanske utöka mot fler samarbetspartner som nu arbetar med Grafikens hus i Mariefred till exempel. Att vi kommer att ha fler samarbetspartner, det kan jag tänka mig. Vad bra, men det kommer finnas en museershop i alla fall. Det tror jag säkert. Tack så mycket.